Hallå! Jag hoppas ni har en jättefin söndag eftermiddag. Det har jag i alla fall. Jag tänkte fortsätta på min serie med psykisk ohälsa. Jag är en av alla som tycker väldigt mycket om Therese Lindgren och kollar hennes videos väldigt mycket. Jag kollade precis på en video där hon pratade om begränsningar och panikattacker och sånt där. Så då kommer jag tänka på min story igen. Att jag känner att jag vill dela det och det behöver komma ut så att folk vet vad som finns i världen, vad folk går igenom och hur man kan utvecklas helt enkelt. När jag var... För att göra en väldigt lång story kort. Jag vet inte riktigt vart jag ska börja, men när jag var upp till 12 års ålder så mådde jag jättebra. Hade inga problem med någonting. Allt bara flöt på liksom. Jag hade det jättebra hemma. Jag var enda barnet som bodde hemma för jag är ett sladdbarn, väldigt mycket yngre än de andra syskonen. Så jag fick all uppmärksamhet av mamma och pappa. Allt var helt enkelt hur bra som helst. Men sen så slutade jag 6:an och då skulle man börja 7:an, högstadiet. Då var det på en annan skola som låg 2 mil hemifrån så man var tvungen att åka buss dit. Och det är stort bara det i sig att alltså från att gå på en liten skola till en skola där det är ganska mycket mer elever som går till att börja med. Och liksom helt nya lärare, klasskompisar, en helt ny stad att gå i och åka buss och allt det där liksom. Så det var väldigt mycket nytt som hände i samband med det. Hur som helst, jag började i 7:an och alltså det funkade väl helt okej. Det var samtidigt väldigt spännande och roligt med allting nytt som hände också, självklart. Men alltså, jag märkte snart att det var något som inte stämde. Jag kunde inte sätta fingret på vad det var. Det var bara att jag kände mig ur form. Jag mådde liksom inte bra. Men jag kunde inte sätta något finger på vad det var liksom. Jag hade en bästa vän på den tiden som hette Helen. Och vi umgicks hela tiden. Vi gick i samma klass. Så vi hade typ varann medan alla andra hade alla andra. Men jag märkte också att både hon och jag var ganska blyga. Och vi drog oss ofta undan folks samlingar och lite sånt. Men vi hade i alla fall varann. Som tur var. Annars hade vi båda varit väldigt ensamma, tror jag. Hur som helst. Jag började få ganska mycket frånvaro från skolan. Liksom, det fortsatte, det ökade gradvis. Liksom, det kom inte som en stor smäll. Det var väldigt, väldigt långsamt, ska jag säga. Det syntes att något inte stämde liksom. Jag kommer också ihåg att jag gick till min pappa och frågade så här liksom, kommer jag må bra nästa månad, tror du? Och liksom han svarade ju självklart. I början trodde han väldigt mycket på det. Men liksom, ja, men det är klart du kommer må bra nästa månad igen liksom. Så att det här skulle ta slut helt. Vad det nu var. Och jag frågade många gånger min pappa samma fråga. Men en gång så fick jag det svaret att han svarade att han inte visste. Och sen dess så slutade jag ju fråga. Det låter ganska tragiskt, men det var en parentes hur det var för mig. Hur som helst, jag fick väldigt mycket frånvaro i 7:an. Jag fick gå hos skolsystern där och kolla liksom om det var någonting som var fel. Hur jag mådde, jag minns inte riktigt. Men då fick jag rådet att, eller hon bokade in mig på en tid till skolläkaren som skulle komma till min skola. Så att jag skulle få träffa honom. Jag tror att mina föräldrar var med också på det här mötet, men jag minns inte. Men som sagt, vi träffade skolläkaren. Och då fick jag gå igenom så här, massa papper. Man fick läsa igenom liksom och svara liksom, hur man kände igen sig. Jag brukade ha såna här tankar eller liksom man fick skatta på en skala liksom. Hur man kände igen sig eller hur man kände så. Och
Sen så hade jag svarat på alla frågor och han hade frågat massor. Som sagt, det var så länge sedan så jag minns inte riktigt vad. Men det han konstaterade då var att jag hade depression. Men det trodde jag inte en sekund var lugnt nog. Så jag tog inte alls åt mig det. Och livet bara fortsatte liksom. Sen... Men alltså det fortsatte väl med ungefär likadant hela 7:an. Med att jag mådde upp och ner. Jag hade faktiskt ett par kompisar som gick i 9:an som jag var jättestolt att jag hade, för att det här var en skola där det var klass 7-9 som gick. Och då var 7:orna var ju minst och 9:orna var äldst. Så man var ju jättekaxig och stolt om man hade någon kompis som gick i 9:an. Och jag hade ett gäng där som tog väldigt bra hand om mig. Jättetrevliga människor. Så det är också en trygghet som jag hade på skolan, liksom, att de största tog hand om mig också. Det är jag otroligt tacksam för. Sen... Jag kommer inte ihåg om jag blev erbjuden i 7:an att prata med en kurator. Jag minns faktiskt inte det. Eftersom att jag inte heller trodde på att jag har inte depression. Liksom. No way. Finns ingen chans. Hur som helst. 7:an tog slut. Och sen när jag kom tillbaka i 8:an så hade ju då mina stora kompisar i 9:an slutat. Så då kände jag mig otroligt ensam. Jag hade självklart kvar min bästa vän Helene. Hon var med mig hela högstadiet. En stor guldstjärna till henne. Och alltså det var i 8:an den stora bara pang, smällen kom. Jag har väldigt svårt att minnas exakt hur det var från när jag var ungefär 14 till 17, 18 någonting. Alltid en väldigt dimmig syn på något sätt. För att det är mycket som hände under en kort tid som jag inte minns. Liksom. Det är mycket blackouts. Hur som helst, i 8:an kom då bomben som jag kallar det. Jag hade väldigt, väldigt svarta tankar. Allting var mörkt. Jag mådde värre än värre. Alltså, nu var hela smällarna bara pang. Så då slog depressionen till totalt på hela mig och hela min kropp. Alltså det blev kaos. Som sagt, jag minns inte riktigt hur det blev just då. Eftersom att det är mycket dimmor mellan 14 och 17 års ålder. Men frånvaron blev ju ännu större i skolan. Och det blev jättesvårt att ta sig till skolan för att det var ju buss. Så ska man åka buss i 2 mil. Det kan låta väldigt lite, men för mig var det liksom... Alltså, det går inte att sätta ord. Men det var ju en evighet för mig. Och 2 mil var enormt lång tid. Jag hade även social fobi, hade jag ju fått. För det var folk på bussen. Alltså man kunde inte springa därifrån eller gömma sig. Man var tvungen att sitta kvar, så jag satt ofta och spände mig på bussen. Och sen tog jag till mitt... Jag vet inte vad man ska kalla det. Min trygghet. Att jag alltid gick runt med en vattenflaska liksom. Och smuttade på den. Jag vet inte varför, men... Det var så jag gjorde i alla fall. För att det var en trygghet för mig att ha med mig den överallt. Jag kunde inte gå en meter utan den. Så ja, det var ett av alla sätt antagligen. One sec, jag återkommer. Sådär, nu är jag tillbaks. Det slutade med mat. Jag sa att jag hade med min vattenflaska överallt som min trygghet liksom. Den hjälpte ju liksom för stunden. Trodde jag. Jag tror inte den gjorde det egentligen, men det var väl något psykiskt. Hur som helst. Sen... Alltså som sagt, det är väldigt svårt att komma ihåg. För att allt är ju inom samma tid. Men... 8:an var väldigt svår att ta sig igenom. Jag har ingen aning hur jag tog igenom mig i klass 8. Ingen aning, jag minns ingenting.
Det enda jag minns från klass 8 var att allting var svart. Jag hade väldigt mörka tankar, väldigt mycket självmordstankar, jag skrev väldigt mycket mörka texter om hur jobbigt allting var. Att jag inte orkade mer, ville inte leva, ville ingenting. Alltså allt var pang. Och jag är kristen och det var jag även då. Men jag gick till och med från min tro under den här tiden. Den mörkaste tiden i 8:an och allt var kolsvart åt alla håll och kanter. Det var tur att jag var för feg för att våga skada mig själv. Det är jag väldigt tacksam för att jag var. Annars vet jag inte hur det hade gått. Men hur som helst, jag tog mig igenom 8:an på något vänster ändå. Och sen kom in i 9:an. Och någonstans här, eller i 8:an, så fick jag min första antidepressiva medicin. Som sagt, jag har inte en blekast om hur gammal jag var när jag fick min första. Jag vet bara att den hette sertralin och den funkade bra, tror jag. Alltså, jag minns inte. Alltså, jag tror den funkade bra, fast alltså, det var väl bara medel. Det var varken bra eller dåligt, typ. Det var väl att det låg mer still kanske, med depressionen. Minns inte. Men hur som helst. 9:an, alltså mitt psykiska mående, det liksom förvärrades hela tiden, mer och mer hela tiden. Så i 9:an var det också väldigt, väldigt stort. Och jag minns inte mycket från 9:an heller, hur jag tog mig igenom den. Men jag vet att jag hade så mycket frånvaro från skolan att jag läste en franska kurs nämligen. Och min franska lärare sa till mig att eftersom att jag haft så mycket frånvaro så kunde han bara skriva att jag läst i 2 år istället för 3. Så stor var min frånvaro under hela högstadiet liksom. Och det låter inte så bra. Då måste det vara någonting som är väldigt fel. Alltså mer än bara min depression eller vad man säger. Men som sagt, jag slutade 9:an. Och sen vi backar en sekund där. 9:an. Det kan vara i 9:an jag också fick kontakt med min kurator. Från början var hon den människan jag hatade mest, absolut inte ville veta av. För att jag ville inte gå och prata med någon. För att jag behöver inte det. För att det är bara sådana som sådana som har problem eller som kommer från så här familjer som har alkoholister och lite sånt i bilden. Sådana problem var för att de är rätt som går och pratar med sådana liksom. Det vill inte jag ha med att göra. För jag hade nämligen en vän som kom från en sån familj som också skulle prata med kuratorn och hon hatade henne också. Så det var säkert därifrån jag fick det från början. Men i slutet av 9:an så var hon min bästa vän nästan på skolan. Jag sprang alltid till henne när det var någonting. Jag kunde gömma mig där, eller inte gömma mig, men ni förstår vad jag menar. Om det var för jobbigt. Och hon stöttade mig så otroligt mycket. Hon fanns alltid där. Men hon hjälpte mig otroligt mycket. Och jag är så tacksam än idag. Ursäkta för min röst. Jag är så tacksam än idag att jag fick den hjälp jag fick av henne. För annars hade det ännu mindre gått. Så fort jag kom med bussen till skolan, när jag väl var där och tog mig dit, så gick jag in till henne direkt liksom. Så jag hade mitt place som jag kunde försvinna till lite själv så. Så det är jag otroligt tacksam över. Så en kurator är bland det bästa du kan träffa och prata med liksom. För att den stöttningen ger så otroligt mycket. Det är svårt att förstå från början kanske, men ni förstår ju liksom, från att vara den jag hatade mest till att vara den
som jag mest alltid kunde gå till, som alltid fanns för mig. Jag fortsätter av brottet, men jag har ont i halsen så jag får ta som det går helt enkelt. Där jag avslutade med sist tror jag att det var med kuratorn, vilken guldstjärna hon var. Så har du chansen att få prata med en kurator på din skola eller vart du nu befinner dig, så ta den chansen, för att det kommer vara så guld värt. Du kommer få en bästa vän som du absolut kommer känna enormt stöd från. I alla fall henne som jag fick. Så jag hoppas att du får samma tur. Sen så kom sommarlovet. Och jag hade sökt en gymnasielinje. För jag ville fortfarande plugga liksom. Jag hade sökt handel, gymnasielinje. Men jag är jättetacksam nu att jag inte kom in där. För det är väldigt mycket stort. Och inte jag någonstans. Men jag hade sökt dit, men jag hade haft så stor frånvaro även i matten. Så jag hade inte mattebetyget som jag behövde. Så jag fick gå sommarskolan i 2 veckor efter. Och då fick jag läsa igenom, plugga på det jag behövde och sen göra ett test för att se om jag kom upp där. Och jag älskar sommarlov. Och ligga och sova på morgonen och inte behöva åka till skolan i 2 veckor till liksom, när alla har sommarlov. Så jag läste igenom det där väldigt, väldigt fort och slarvigt för att jag ville inte vara där. Sen gjorde jag testet och failade, självklart. Det knäckte mig så totalt. Och då kunde jag också springa iväg. Då sprang jag verkligen iväg till min kurator och var stor så att jag kommer ihåg det så väl. För att liksom, jag ville så gärna in på den där skolan, på det där gymnasiet liksom, och läsa handel. Men jag är jätteglad som sagt att det inte blev så. För att jag hade aldrig klarat av det tempot ändå. Men så nu skulle jag då istället få börja på IV. Och det var också min värsta mardröm. För att jag har alltid haft hyfsat lätt i skolan, lätt att lära mig. För det mesta liksom, jag har inte haft några så problem, så IV kändes så väldigt misslyckande. Och samma där liksom, att det är sådana som har problem ofta hamnar, så det blev inte alls positivt för mig. Det hade jag också sjukt ångest för. Och fortfarande så ökade ju min psykiska ohälsa även här väldigt mycket. Jag tror att jag under den här tiden har testat flera olika antidepp-mediciner också. Och BUP blev indraget i någon ålder. Jag minns inte när det heller tyvärr. Men mina älskade föräldrar såg att något inte stämde med mig, så att de kontaktade BUP. Och det står för barn- och ungdomspsykiatrin. Och det är så sjukt bra att det finns. Och så otroligt viktig grej. Så tveka inte att söka dit om det skulle behövas eller känna så. Eller du inte vet vart du ska vända dig, eller om du har någon anhörig. Vad som helst, som är hur bra som helst. Det var där jag fick mina mediciner ifrån. Kommer jag ihåg nu. Så det är ett jättebra tips att ha koll på. Hur som helst. Var slutar jag? IV var det, så var det. Hur som helst, jag började på IV efter sommarlovet. Och första 2 veckorna gick det hur bra som helst. Jag trivdes jättebra, det var jättekul. Det låg också då fick jag också åka 2 mil med bussen för att ta mig dit. Det låg i samma stad som högstadiet. Och som sagt, jag trivdes jättebra. Det var otroligt slappt. Det var sådana människor som slappa människor, fattar mig rätt. Som inte ville plugga, som hade svårt att plugga, som tyckte det var tråkigt, som bara sket i det. På så sätt kändes jag inte hemma där. För att jag har alltid varit okej. Jag har inte slarvat på så sätt. Jag menar absolut ingenting illa mot någon annan. Jag bara säger utifrån mig. Men det var väldigt slappt.
Men man fick så otroligt mycket hjälp för att lärarna hade ju tid med var och en på ett helt annat sätt. Så lärarna där är ju också helt fantastiska. Utan tvekan, de tog ju verkligen hand om den på bästa sätt. Så helt fantastiskt. Men efter de här 2 veckorna så kom jag in i min vanliga onda cirkel liksom. Att jag mådde inte bra och sen jag kunde inte ta mig iväg med bussen. Jag blev så nervös inför saker och en väg med buss. Det funkar inte. Men jag var inskriven i 2 år på IV. Men alltså jag kanske var där ett par 3 månader under de här 2 åren totalt. Så det funkade inte alls. De tog också upp där på IV med mig och mina föräldrar att jag kanske skulle hoppa av och ta reda på vad det var med mig, varför jag mådde så dåligt, vad man kan göra, vad man ska fokusera på. Men då tänkte jag, nej men det här kommer bli bättre liksom. Men jag önskar så mycket att jag hade tagit den chansen idag. Det gör jag verkligen. Samtidigt är jag också glad att jag inte gjorde det för att men jag hade inte varit den jag är idag om jag hade tagit den chansen. Fattar mig rätt nu. Allting är för- och nackdelar på alla sätt och vis. Men som sagt, den sista gången jag var på IV var på mitt andra år i mars någon gång. Och jag kommer ihåg det så väl för att jag hade varit med en kompis och åkt hem sen med bussen. Och sen där så är det bara pang, alltid bara ett stort kryss. För att det är sista gången jag är på IV, har jag för mig. I alla fall den här vevan. Och sen kan jag inte åka buss. Det är jättejobbigt även att åka bil. Alltså min ångest och depression har ökat något så kopiöst. Något så kopiöst verkligen. Social fobi och liksom... Jag tror jag isolerar mig typ i 3 månader utan att träffa någon förutom mina föräldrar. Men jag satt ofta mest bara inne på mitt rum. Och jag skrev mina texter. Jag skrev av mig väldigt mycket så det var väldigt bra terapi för mig att skriva av sig. Väldigt mörka texter, väldigt mycket texter om... Men liksom... Varför finns jag? Alltså, jag vill bara dö. Mycket självmordstankar. Och alltså alla de här hemska, mörka texterna. Så jag mådde verkligen hur dåligt som helst. Och jag har en grov fobi sedan jag var liten för att spy. Så den fobin har ju följt efter mig hela mitt liv också och förstört otroligt mycket för mig. Men liksom jag kommer ihåg att varenda kväll så mådde jag så illa. För att jag mådde så dåligt av ångesten och allt skit. Så att jag liksom skrev i panik till folk att de skulle be för mig. Och liksom, jag kunde inte hålla mig utan telefonen för att då blev det bara värre. Det blev som ett beroende på något sätt liksom. När jag mådde dåligt var jag tvungen att skriva till någon direkt liksom. Så bara hjälp mig någon nu. Jag kommer ihåg att jag även fick medicin mot den här ångesten som bara flög på. Som heter Atarax. Men den funkar inte så jättebra på mig. Så ursäkta för det sista avbrottet också. Men kameran är full och jag har typ inget minne kvar. Så jag får runda av snart. Det jag skulle fortsätta med var att jag isolerade mig och låste in mig på mitt rum. Ungefär 3 månader. Något sånt där. Och även under den här tiden så skulle vi åka på BUP-möten och sånt där. Men jag fick ju panik varje gång vi skulle åka iväg på någonting. Och de där mötena gav mig inte ett dugg, tyvärr. Jag kommer ihåg att jag satt inte ens i rummet. Jag stod alltid vid dörren och spände mig och var beredd att fly hela tiden. Jag kunde inte ens sitta på stolen och slappna av. För att jag var tvungen att stå mitt i rummet eller vid dörren. För att bara kunna fly därifrån. Om det skulle bli för jobbigt. Det var ganska sjukt. Hur som helst.
jag kommer sluta den här delen, del 1 här. Och sen i nästa del kommer jag börja prata om när jag blev flyttad till vuxenpsyk och mediciner, när panikattacker började komma in och när depressionen blev grov och farlig, självskadebeteenden som var på riktigt, och dit där jag är idag. Men jag hoppas ni tyckte om den här videon och att sprid psykisk ohälsa och fakta. Det är så viktigt att ta upp det. Det är så många som har det. Det syns inte jämt på utsidan, men på insidan sliter det och gör något så sjukt ont. Och att då bara få höra orden "jag förstår", det är det finaste man någonsin kan få höra i det här fallet. Så ta vara på livet och ta den hjälp som finns att få. Jag kommer fortsätta prata om det här ännu mer, som ni vet. Och är det frågor, funderingar, bara fråga det så svarar jag på det så gott jag kan. Och som sagt, jag kommer fortsätta med detta. Men ha en jättefin söndag. Det ska jag ha med den här lilla busungen. Världens finaste. Titta om hon syns. Han bara ligger och sover sig igen. Men tusen tack att ni tittade idag och ha en fin dag. Hello.